Du lyssnar på Gradvall, ett poddradioprogram från Sveriges Radio. Vem spelar bara piano? Det är ju ingen som gör. Mer än klassiska pianister som spelar sina Rachmaninoff eller Chopin eller vad det nu kan vara. Gäst i det här programmet är Benny Andersson. Bach kanske? Ja, Bach, förstås. Om man kunde utvinna melodier ur det svenska urberget, krama ur långsamt en droppe i taget, så skulle det låta som Benny Andersson. Sex år gammal fick byggarbetarsonen Benny Andersson ett dragspel av sin farfar som lärde honom spela. Benny lärde sig aldrig läsa eller skriva noter, men under 6 decennier har han skrivit melodier som berättar om hur det är att leva och dö i Sverige. Först med Hebstars, sen med ABBA, musikalerna Chess och Kristina från Duvemåla, soloprojekt, folkmusik, Benny Anderssons orkester. –70 år gammal har nu Benny Andersson gjort ett album där han spelar ett urval melodier från hela sin karriär. En slags självbiografi fast utan ord. Det är Benny och en flygel, ingenting annat. Albumet heter rätt och slätt Benny Andersson Piano. Det är utgivet av Deutsche Grammophon, ett skivbolag för klassisk musik grundat 1898 i Hannover, ett av de äldsta skivbolagen i världen. Parallellt ges det även ut ett häfte med notblad till de 21 låtarna som Benny spelar, så att alla kan spela dem. I'm hearing images, I'm seeing songs no poet has ever painted. Voices call out to me, straight to my heart, so strange, yet we're so well acquainted. I let the music speak with no restraints. I let my feelings take over, carry my soul away into the world where beauty meets the darkness of the day, where my mind is like an open window, where the high and healing winds blow. From my shallow sleep the sounds awake me, I let them take me. They awake me and let them take me. Let it be a joke, let it be a smile. Jag tänkte på I Let the Music Speak, som är första låten på ditt album då, Piano. I original, det är ju en ABBA-låt från The Visitors som är ABBAs sista album som inleder sida B. Så. Kan jag bara prata om ABBA-originalet lite kort först? För det är en ganska, när man lyssnar på det nu, det händer ju någonting där, att man öppnar någonting mot framtiden, att den melodin, det finns ju någonting där som öppnar någonting nytt. Det är riktigt. Det är teater helt enkelt. Det kände vi redan då. Att det var...
kanske skulle ägna sig lite åt försöka skriva musik för teatern. Så var det absolut. Men det fanns inga planer på att göra någonting mer om det, utan det lät bara som en teaterkomposition. Den blev så. De tenderar att bli som de blir, låtarna. Ja. Och när man lyssnar då på originalet, det är Frida som sjunger, Lid, Agneta lite, men nu när man hör dig spela den på piano, det händer ju, det blir ju någonting helt annat. Alltså det är ju intressant det, och det var ju, jag hade inga tankar på egentligen någonting när jag tänkte att jag skulle göra en skiva där jag spelar piano, bara, ingenting annat. Och gamla låtar från förr. Hur det skulle bli och vad det skulle få, hur det skulle kännas, det visste inte jag. Men när jag hade spelat in den här skivan, när jag lyssnade på den rätt igenom, så slogs jag av att det fortfarande var så mycket innehåll i musiken fast allting var bortskalat. Jag har alltid tyckt att det är bra låtar vi har gjort här genom åren. Jag eller vi, eller oavsett vilket sammanhang. Men just att göra det här och höra det, och dessutom egentligen samtidigt bli lite transporterad tillbaka till 1967 eller 70. Nu är inte Sunny Girl med, jag spelar in den men den är inte med på den här skivan. Ja, på något vis så är det någon slags vad heter det? Självbiografi. Jag tänkte just på det, för att också sättet som du har gjort kronologin på låtarna, och då titeln I Let the Music Speak, där även originaltexten handlar på något sätt att man låter musiken tala. Nu när det är en instrumental komposition som bara heter I Let the Music Speak, och sen känns det som att du berättar om dig själv när du spelar den låten. Det är ju jag som spelar på den här skivan, och då låter det så här. Men det är väldigt oakademiskt om du frågar mig. Alltså jag vet ju inte riktigt vad jag gör, utan jag bara spelar. Jag har ju inte övat innan. Jag har inte spelat alla de här låtarna på liksom 24 år. Du vet, utan jag sätter mig ner och så har Linn i studion riggat den fina Fazioli-flygeln. Det finns andra flyglar också. Och så har jag spelat. Så har jag gjort kanske 2-3 tagningar. Och så lyssnar vi om det finns möjlighet att klippa ihop dem till en bra tagning. Istället för att spela om hela låten tills allting är som det ska. Då får man hålla på forever. Så det är klart att ja, det är jag som spelar och det är min musik. Då var det ju konstigt om det inte märktes på något sätt att det finns en person i det där också. Jag kan ju inte höra det, för jag vet ju hur jag spelar. Ja, jag måste säga att hur som helst så när jag lyssnar igenom det så känner jag mig ganska nöjd med att det är så pass mycket substans i musiken, fast allting är borta utom pianot. Det blir en slags självbiografi, och att din självbiografi ska vara i toner och inte i ord känns ju ganska givet. Ja, väldigt praktiskt också, så slipper man skriva något eller berätta för någon hur man har haft det, vet du. Det är bra. Men du måste ha fått den frågan många gånger, att skriva din självbiografi. Ja, det har hänt. Svaret på den frågan är nej tack. Även om du inte vill liksom analysera det på det sättet, men när du har satt dig ner och spelat bara vad som kommer ut då. Jag tänkte just på den låten I Let the Music Speak, att Ann-Sofie von Otter har också spelat in den. Just det. Den är ju inte så känd som ABBA-komposition egentligen. Nej. Men jag lyssnade på hennes version, och då har man också att hon drar den åt ett annat håll lite, att det finns något franskt dragspel i den, och då hör man helt plötsligt en annan, att det finns så mycket rikedom i den där melodin.
Ja, kanske. Jag vet att du sa ju när ABBA blev invalda i Rock and Roll Hall of Fame, så höll du ett tal där du tackade betydelsen av gammaldags svenska melodiradion. Ja, det är riktigt. Att man fick höra så mycket olika sorters musik där, inte bara amerikansk pop utan kanske europeisk schlager, tysk ompa-pompa-musik. Ja, väldigt lite amerikansk pop på 50-talet. Det var ju nästan ingenting. Kanske någon Connie Francis-låt eller Diana om man hade tur. Så var det ju. Det var ju lite klassiskt och lite marscher och lite ditt och datt. Kabarémusik och så. Det var ju väldigt bra så här i efterhand att få det där. Men jag tänkte på det här dagen, jag hörde någon spansk låt. Jag kan inte komma ihåg nu vilken det var som spelades. Alltså det var inte Hugo Montenegros orkester, men det var någon gammal grej från 50-talet, början på 60 som jag inte har hört sedan dess. Men jag kan den. Jag hör den spelas så kan jag hela låten. Och då undrar jag, hur kommer det sig? Liksom? Jag kanske har hört den en gång, 2 gånger när jag var 10 år gammal. Och så det är klart att saker får ju fäste när man är liten. Och allt som kommer in i är ju liksom, det är ju det som man kan använda för att få någonting ur sig. Så visst, jag tror det. Jag tror att det är en stor ingrediens i vad ABBA var. Är att det finns element av allt det där, den europeiska musiktraditionen. Och att det är mörkt här uppe. Precis, för det finns ju då, det är det som skiljer kanske från exempelvis då Beach Boys eller Bee Gees, att det finns band som ni ändå hade släktskap med. Men att ni har det där europeiska också. Visst hör man på Brian Wilsons work och Beach Boys att solen skiner. Det hör man. De låtarna som du har valt då till albumet, vad du tolkar för någonting? Jag tror jag räknade 6 låtar ABBA, 6 låtar Chess kan vi återkomma till. 2 från Duvemåla tror jag. Och sen lite oväntat från ett solalbum som du gjorde 1989 som heter November 1989. Är det 3 kompositioner är det? Från? Varför har det albumet varit så viktigt för dig? Nej, det vet jag inte. Jag var inte ens medveten om att det är 3 låtar därifrån. Men det är det. Det är Målarskolan och Stockholm by Night. Och Tröstevisa. Och Tröstevisa, ja, just det. Ja, Tröstevisa tog jag med på, det var på begäran faktiskt. Just för att den spelar så otroligt frekvent i kyrkorna vid begravningar. Så det var någon som sa, du måste ha med den, förstår du. Så då gjorde jag så. Nej, jag vet inte varför. Alltså jag har ju valt musiken utifrån vad jag tror fungerar som pianomusik. Det kanske inte alla gör det, de här låtarna, men många av dem gör det. Så jag har försökt variera det så att eftersom tillsammans med den här skivan så kommer också ett notalbum med alla låtarna. Göran Arnberg, min gode vän och collaborator som är med i orkestern också. Han har lyssnat på vad jag har gjort. Så han har skrivit ut det på noter exakt vad jag gör med fel och brister så att säga. Så det blir, de där noterna ska vara precis som det man hör på den här skivan. Och vissa låtar, säger Göran, är rätt svårt att lira. Jaha, säger jag. Så jag har tagit med någon som är enkel att spela, som till exempel den här Midnattsdans, som är som en liten etyd man kan spela med. Några få fingrar bara, så att jag försökt variera det så också. Men annars kan man säga att den är lågmäld, den här plattan. Lågmäld och väldigt också melankolisk, som du sa, att man märker mörkret här uppe då i den meloditraditionen. Jag tänkte just på november 1989. November är ju den mörkaste månaden också. Ja, det har rätt i. Det var Marie-Louise Ekman som sa, kalla den för november.
Det är ju november nu, sa hon. Hon gjorde omslaget till den. Och det var ju ett fantastiskt datum i och för sig, eftersom det var då The Wall Came Down i november 89. Det var mycket som hände där. Just det. Ingen tanke bakom. Nej, faktiskt, men nej. Man måste döpa grejerna till något. Det är det stora problemet när man gör instrumentalmusik, att man måste hitta på namn till låtarna. Ibland funkar det bra. Men när du skriver, som du sa, du skriver ju fortfarande inte noter, har aldrig gjort. Nej, det är riktigt. Hur tror du det har påverkat ditt sätt att spela? Jag kan ju säga att vissa lägen kan jag sakna att man inte har någon ordentlig liksom, utbildning så man vet omfånget i ett valton och sådär. Men å andra sidan så kan jag ju fråga. Och det har ju funkat bra hittills, och jag är 70 nu, det är för sent att försöka sätta sig in i den teoretiska musikvärlden. Tror jag. Jag vet att du har som ritual när du går till ditt kontor och studio, så sätter du alltid och spelar piano. Gör du det fortfarande? Ja, jag gör det för att hålla mig varm och för att se om det kommer något. Jag vet ju det genom åren att det mest utmärkande för hur det är att skriva musik och hur musik kommer till, det är att det tar tid. Så är det. Och så är det för mig i alla fall. Och för att man ska komma fram till ett läge där man hör sig själv spela någonting som man känner att det här är bra. Och det är inte någon annans. Det är också ganska viktigt. Så tar det tid. Och varför det gör det kan jag inte riktigt förstå. För jag vet vad det är när jag hör det. Det gör jag. Jag vet att det här kan jag jobba med. Det här är 4 takter som går att fortsätta med. Liksom. Men varför det ska behöva ta sån evinnerlig tid innan det där dyker upp, det vet jag inte. Men jag tror att jag delar det med väldigt många som håller på med någon form av artistisk verksamhet. Att man måste ha lite tålamod. När du då sätter i piano, du verkar vilja gå förbi hjärnan nästan, att du bara spelar. Ja, så det är väl där man vill hamna. Jag tror att det är där man är också när det dyker upp något som man inte väntar sig, som man tycker om. Jag tror man måste dit. Och då är det klart att det är någon slags uttröttningsmetod, antar jag. Jag vet inte riktigt. Jag kan inte riktigt beskriva vad det består i det där. Jag är glad att jag lyckas välja rätt takter av det jag hör mig själv spela. So far, so good. Men då när du sitter där varje dag och spelar då solo piano på en flygel, har den processen också, har det varit ett frö till albumet du har gjort nu? Nej, det vet jag inte. Jag vet inte det. Jag kan ju spela mina låtar i stort sett alltihop. Och jag kan inte säga, jag bara tänkte att det vore roligt någon dag att spela in några av de här låtarna på piano och se vad som blir. Och så gjorde jag, det var också en bra tidpunkt därför jag bestämde mig för något år sedan och det fanns ingenting in the pipeline. Normalt sett så har man ju alltid ett projekt framför sig som ska liksom ur händerna på något vis. Omfattande saker. Och nu fanns det ingenting. Jag sa, jag tänker inte ta någonting. Nu gör jag den här pianoskivan. Och samtidigt som jag bestämde mig för det så kom den här som heter Simon Fuller och hade en jättebra idé om att ABBA skulle åka på turné i form av avatarer.
hologram. Och Ni så slipper själv åka med? Ja, vi slipper åka med själva och det är en kul idé och vi jobbar mycket med det nu. Så vi har suttit med hjälmar på huvudet, kameror som riktades från hjälmen in och massa prickar i ansiktet. Ja, så det är ni idag som gör dem? Jag trodde att man... Nej, det är vi idag. Det är det som från är förr? Nej, Okay. det är vi idag som gör dem. Och sen byter de ut, sen är det lookalikes som gör saker för scenen. Och sen byts våra huvuden ut mot de huvudena som sitter på de här lookalikesen. If you change your mind, I'm the first in line. I am still free. Take a chance on me. If you need me, let me know when we are around. If you got no place to go when you're feeling down. If you're all alone, when the pretty birds have flown, I am still free. Take a chance on me. Gonna do my very best, and it ain't no lie. If you put me to the test, if you let me try, take a chance on me. Skälet till att vi gör det är att det är teknologi som framkant. Och det känns kul att vara med om det och att det inte har gjorts tidigare i det här formatet. Ja, man är lite upphetsad av det faktiskt. Att det går att åka på turné fast man kan stanna hemma Fast man själv. sitter hemma. Ja, kul projekt. Så då kom det upp och sen så efter 10 års tjat från Universal Pictures så blev det en Mamma Mia-film igen som heter Here We Go Again. Så vi kastade in handduken, Björn, och jag sa okej då. Och så kom det upp och då tänkte jag att då får jag delegera bort mitt jobb som jag gjorde i förra filmen, låta någon spela in det där, men det går ju inte. Det kan säkert bli lika bra eller bättre om någon annan gör det, men det blir ju inte som man vill ha det. Jag har en känsla av att det är bra om det blir som man vill ha det, om det är ens egen musik som ska framföras, även om det är av andra artister. Liksom. Så jag har spelat in hela bandet igen, alla var med från originalbandet, inte Ola Brunkert och Rutger Gunnarsson, för de är i Sälla jaktmarken. Men för övrigt, och så gjorde jag det och så var det över i London och spelat in körer och alla soloinsatser. Och det är återigen skådespelarna som Ja, sjunger. det är de som sjunger. Chiquitita, tell me what's wrong. I have never seen such sorrow in your eyes, and the wedding is tomorrow. Men bra, hon som spelar unga Donna, alltså Meryl Streeps rollkaraktär, när hon var ung, innan hon åkte till ön Kalakairi. Hon är bra. Hon kan sjunga. Och parallellt med det här så har du då spelat in Ja, skivan. Ja. och i det där då så höll jag på med min skiva. Ja. Så det var ett väldigt behagligt projekt det där, att spela in en piano. Det var bara jag och Linn Fial som är chef i studion och är tekniker. Hur resonerar ni fram till ljudet? För man kan ju tänka sig då ett album med solopiano, att det borde vara enkelt. Eller hur tänker man ljudmässigt? Hur ska det låta? Ja, alltså det gav sig efter några dagar på något sätt. Därför att Linn hade ju riggat då på olika mickpar på olika avstånd från flygen och så. Flygen var alldeles ny. Fazioli är ett fantastiskt instrument. Kan man säga något mer om den? Förlåt, jag avbryter. Fazioli, det är en italiensk flygel. Gör som en liten, förhållandevis liten firma nere i, vad är det, någonstans närheten av Val di Fiemme. Jag vet att de tar trä till flyglarna från Val di Fiemme. Där Stradivarius täljde sina fiolbitar. Och jag fick låna den, för det kom en sån till Stockholm för någon gång i mars. Och så provade jag den och så sa jag, kan inte jag få ställa den där i studion för jag ska göra en pianoskiva. Vad ser du det? Så den kom till studion och det tog mig ungefär 2 minuter att säga att den måste man nog köpa och ha i studion som huvudinstrument där, alltså flygel. Vi har en gammal Steinway som står där som också är jättebra. Så det är en väldigt fantastisk känsla i flygen. Jag kan inte sätta fingrarna på vad det är, men den svarar så bra. Den passar mig jättebra. Den passar säkert alla pianister jättebra. Så den är jag nöjd med. Så Linn riggade
mikrofoner av olika slag på olika avstånd. Men så fastnade vi för hur det lät med de som hon tyckte bäst om, som jag inte kan säga namnet på nu för jag kommer inte ihåg det, men de är svensktillverkade. Och så tänkte jag, ska det vara samma rum hela tiden? Ska vi vara i ett litet rum? Ska vi vara i en konsertsal ibland? Ska det vara olika? Men när vi kom fram till att nej, den får vara på samma ställe. Så om man lyssnar på det så är man i samma rum. Man är där jag är helt enkelt. Det ges ut på Deutsche Grammophon nu som är då legendariskt skivbolag och etikett. Man tänker verkligen, finns det en symbol för klassisk musik så är det ju Deutsche Grammophon. Hur påverkar det, tycker du, att det är de som ger ut den? Ja, det var ju tvärtom egentligen. De gav ju ut den för att de hade hört det här. Jag skickade några inspelningar till dem. Och de sa yes, det här vill vi ha. Så det var den vägen snarare. Och jag är väldigt glad av den där fina gula etiketten på den här skivan. Lite glassigt sådär. Tycker du, vad har du själv för, om du jämför den musik som du gör med då så att säga klassisk musik? Det jämför inte jag. Nej. Det är de som tycker, men i och med att det är bara piano, det är rätt sällsynt egentligen. Det är ju inte, eller hur? Vem spelar bara piano? Det är ju ingen som gör. Mer än klassiska pianister som spelar sin Rachmaninoff eller Chopin eller vad det nu kan vara. Bach kanske? Ja, Bach, förstås. Den bästa. Vad har Bach betytt för dig? Ja, men han har säkert betytt mycket, mycket, mycket mer än vad jag kan ana. För är man i hans musikaliska värld så finns det ju liksom inget tak på det. Han har gjort så otroligt mycket fantastisk musik av alla de slag faktiskt. Så det är en källa till ständig förnyelse för mig. Även om jag lyssnar på samma stycke 20 gånger så är det finns alltid saker där som säger, jaha, har han gjort så? Det är helt enastående bra tycker jag. För att från mina amatöröron som inte kan så mycket om den världen, men jag tänkte på Glenn Gould till exempel, att det låter väldigt varmt också om det sätt som ni har spelat in skivan på. Det är bra om det gör det. Men är det någon som jag får inte jämföra mig med Glenn Gould, han är ju en riktig pianist. Det går inte. Men just den känslan att det är verkligen blod och själ så att säga. Jag försöker spela så bra jag kan. Och det är inte så lätt, faktiskt. Jag tror inte jag har tagit med igenom, kanske den första, jag tror möjligtvis Mountain Dew från Chess, att jag lyckas ta mig igenom hela den utan att spela en ton fel. Annars är det alltid någonting som blir konstigt. Men jag vet ju också, så vi har ju klippt och klistrat lite grann i den här, tagit från olika tagningar och satt ihop. Men någon kom förbi från Deutsche Grammophon och sa, du ska se hur klippen ser ut på de klassiska inspelningarna. Där är det gott om klipp, så jag skäms inte för det. Det hörs inte, det går inte att upptäcka det. Det börjar ju med Let the Music Speak och sen I gott bevar från Kristina från Duvemåla avslutar albumet. Varför har du valt den som avslutningslåt? Jag tyckte väl att det passar bra att sluta med den. Den är ju ganska förtröstansfull ändå. Även utan text. Det finns ju någon sorts, det finns nästan som ett år kan man säga att albumet är, eller som ett liv också. Alltså jag har ju försökt tänka på det när jag har kopplat ihop de här låtarna. Att hur ska jag göra? Alltså det finns ju många saker att ta hänsyn till. Till exempel vill man inte ha 5 låtar som går i samma tonart efter varandra. Man vill inte ha 3 valser efter varandra. Det är mycket 3-4 märker jag i speciellt från musikalerna, både Chess och Kristina från Duvemåla.
Så jag har försökt göra det på något sätt så att det ska kännas lite omväxlande och att det inte ska bli så enahanda trots att det bara är jag och pianot. Must have left my house at 8 because I always do. My train, I'm certain, left the station just when it was 2. I must have read the morning paper going into town, and having gotten through the editorial, no doubt I must have frowned. Jag tänkte på en som alltid varit personlig favorit, The Day Before You Came. Som jag vet, stämmer att det är den allra sista låt som du spelade in med ABBA? Ja. Hur gick den inspelningen till när du spelade in ABBA-originalet? Det var en ganska intressant upplevelse för att det gick till, vi hade inga musiker utan jag gjorde det på mina syntar. Och det var ju lite konstigt för det hade vi inte gjort tidigare. Jag vet inte varför det blev så faktiskt. Om det var för att det fanns inga musiker i studion den dagen eller. Och det enda som hände var att Åke Sundqvist kom och spelade en virveltrumma i det här mellanpartiet. Några twistslag där. Det var det enda. Så den var ju liksom lite udda. Och sen när vi hade den, vi tyckte den var rätt apart som inspelning betraktat med tanke på att det var just bara jag som spelade. Och sen när Agneta skulle sjunga den så fick vi för oss att hon skulle inte sjunga så bra. Hon skulle sjunga ungefär som om hon var en vanlig kvinna som bodde i den här lägenheten, som åkte till jobbet på tåget varje dag och läste de här böckerna och inte vara så artist som hon ju faktiskt är. Det gav ju också någon slags prägel. Hon håller ju igen. Ja, hon gör säga. verkligen det, verkligen. Och det är ju rätt intressant egentligen. Jag tycker väldigt mycket om den här inspelningen själv. Det gör jag. Och låten, texten framförallt som är genialiskt bra. Nu tänker man, ska man spela den här låten utan texten, blir den bra då faktiskt? Men ja, jag tycker nog det. Det duger ändå liksom. Vill man ha den riktiga versionen får man köpa en annan skiva. Det är ju någon liten, vad ska man säga, liten melodifigur som synten gör i originalet. Ja. Men i din version nu, då liksom uppfinner du en egen liten slinga där det är, jag kan inte bära mig emot att sjunga melodin för dig, men den här lilla slingan som finns. Så i början och i mitten och i slutet? Precis, ja, precis. Ja, exakt den, ja. exakt den. Var det så att du testade vissa låtar då som funkar med bara piano? För den visar sig funka alldeles utmärkt när du kommer på den grejen. Men det finns ju i inspelningen också, den grejen. Ja, fast det är en synt som gör det, så man kanske det är inte lägger märke till det. Nej. Men den är viktig i inspelningen, tycker jag själv. Framförallt när man väntar sig att den ska komma och den gör inte det. Hur tänker du framåt nu? Nu pågår de här ABBA-projekten på något sätt som du nästan är frikopplad från. Och nu har du gjort det här som är din självbiografi verkligen. Självbiografi, det är ju med citattecken måste jag säga. För att det är ju verkligen, jag gör ju inga anspråk på att det här ska vara en beskrivning av hur jag är. Så är det ju inte. Det är bara, men så här låter jag när jag spelar mina låtar. Vad kommer du göra framöver rent musikaliskt? Vad kan vi förvänta oss där? Jag vet inte det. Jag har inga planer faktiskt. Men att man måste jobba med den här Avatar-projektet, ABBA-turnén. Och välja vilken musik det ska vara, hur det ska gå till. För bandet ska ju spela live till gamla inspelningar av rösterna. Eller en kombination av det och våra gamla tracks och bandet och så vidare.
Så det är mycket jobb med det. Så det är vad jag kommer att syssla med framöver mest av allt. Och sen ska det mixas då och göras klart filmmusiken till Here We Go Again, Mamma Mia 2. Det kommer att ta sin lilla tid. Ska spela in stor orkester på Air Studios i London någon gång här vid årsskiftet. Och sen ska det ju mixas och göras klart så att man har ett bra soundtrack-album. För vad de har nu, det de har fått och det vi har jobbat klart med, det är att de måste ha precis det ska vara, måste de ha när de spelar in filmen. Så att allting blir i synk. Sen kan man byta ut bakgrunder och man kan göra massa saker efteråt, men man kan inte ändra deras timing i deras sång. Så därför så har de gjort det ganska noggrant innan här. Så det kommer jag att pyssla med, men något nytt, nej. Om folk tycker den här skivan är bra med pianomusik, då kanske jag gör en till. Jag har tänkt på det. Jag tänkte också att man skulle kunna göra bara jazz. Den är pianovänlig. Eller Duvemåla. Kristina från Duvemåla är också... Det är rätt omfattande, så jag vet inte. Men jag vet inte. Vi får se om den här går bra. Om folk tycker det är bra, så kanske jag gör en till. Du sa att du hade provat spela in då Hepstar Sunny Girl, som är din första egna stora komposition. Ja. Men vad var det som inte funkade där? Jag tror inte jag spelar tillräckligt bra helt enkelt. Och den är liksom lite fyrkantig på något sätt. Fast det är liksom någon slags menuettartat. Jag vet inte varför. Jag tror det är 21 låtar på det där albumet. Och jag spelar kanske in 27, 28, 29. Och tagit bort de som inte känns så bra. Och den var en av dem. Nästa skiva då? Bara Hepstar. She's a sunny girl, a real girl, and no one can declare that she's something that I never needed, never want to care for. She's a sunny girl, a real girl, that's why she's satisfying. She will never ask for anything but you, ain't that a girl? She's domestic, she is property, she's slim like a reed. She's diverting, she is faithful, ain't that all you need? And I'm soaring like a feather in a world I've just created, for a very simple reason, that is one. Du har lyssnat på Gradvall, ett poddradioprogram från Sveriges Radio. Vi som gör programmet är Anna Tullberg, producent, och jag som heter Jan Gradvall. She's a sunny girl, a real girl, and no one can declare that she's something that I never needed, never want to care for. She's a sunny girl, a real girl, that's why she's satisfying. She will never ask for anything but you, ain't that a girl? She's domestic, she is property, she's slim like a reed. She's diverting, she is faithful, ain't that all you need? And I'm soaring like a feather in a world I just created, for a very simple reason, that is one. She's mine, she's all